Hej hörni, to another vlog. Jag glömde min vloggingkamera hemma, så att vi får börja den här på telefonen. Vi ska till kontoret, jag har precis varit hos Sofia i hennes nya salong. Ligger på Birkagatan 27. Nu ska jag möta och sen ska jag ha intervju med... Nej men alltså, det här är så stort, jag vet inte vad jag ska ta med det. Jag gick liksom upp klockan 6 för att mentalt förbereda mig och inte ha en stress idag. Alltså det är så fint här, nej, är det så fint? Kolla så fint, va? Va? Och gran har vi också. Nu ska jag se vart Vanessa och de är. Vi hade nämligen julfest här igår så alla har ledigt fram till 12. Titta här! Hey. Kina, va? Jag fick reda på att jag fick säga vad det var för intervju. Och jag intervjuades med Forbes. That's sick. Bro. Det var väldigt sjukt och jag är lite bekant med han som intervjuade mig, så att det gick bra. Det var på svenska och allting, vilket var skönt för jag trodde att det skulle vara på engelska. Men inte Forbes Magazine utan Forbes Online Magazine. Men ändå, så jävla sjukt. Och nu har vi beställt lite Holy Greens. Packat upp ett litet Spiderman-bud. Vi ska gå och se Spiderman den 14 december. Och alla ni som vet, jag är ju ett enormt Marvel- och DC-fan. Så att jag är ju så peppad på det här så att det är helt sinnessjukt. De säger ju att alla de tre olika Spider-Man som kommer mötas i den här filmen. Så att, oh my god. Och alla gamla elaka män kommer att mötas också. Men, vi ska snart spela in en liten Kaja YouTube. Är det därför du är osminkad? Mm. Måste jag gå sminka? Men måste jag sminka av? Nej, för du sminkar mig. Så var det bra. Ja, det var ju skitbra. Dunder. Men vi gör så här. Vi ska beställa mat eller jag ska äta. Och sen så ses vi sen. Oh my god, entra! Entra! Arena! Det här är det finaste jag sett alltså. Oh my god! Titta på din lilla mun. Nej, vad liten. Här får inte plats med någonting. Halva är ju kylen liksom. Men gud, vad fin. Söt. Alltså jag dör. Det här var det gulligaste jag sett. It's so cute. Alltså, wow. Vi vet inte riktigt vart vi ska ställa den. Ska jag tänker att vi tar bort. Köket, ja men den får inte plats. Där, tyvärr. Nu ska jag läsa ditt mail. Jag tänker att den ska flytta spegeln och ha den där. Och sen får... Och sen får spegeln stå någon, kanske utanför typ. Det där var så fint där alltså. Alltså söta lilla prinsessan. Lukas har kylskåpet. Vänder om och ger en tumme upp. Vens? Men jag skulle nästan vilja få fram den. Vad ska hon äta? Hon heter Kaja, såklart. Nu blir det... Me and Lovis on Kajas YouTube channel. In the near time future. Här från igår. Mish, are you ready? I'm ready. Jag ska bara gå och kissa. Det här är dagens outfit, by the way. Titta vem som kom förbi. Mamma. Jag ser så stor ut. Nej, inte lång. Vi kanske ska gå ut med att jag har ju gjort min säsong nu i Wahlgrens värld. Ja, du kommer inte vara med lika mycket i alla fall. Nej. Säsong 2. Eller säsong 11. Älskar ju Wahlgrens värld, det är fortfarande det absolut roligaste och bästa jag vet. Men på grund av tidsbrist så fick vi prioritera om lite. Precis. Men det kommer fortsätta gå. Det kommer fortsätta gå och du är ju faktiskt med ja. En hel del. Så, ja. Så tittarna kommer inte liksom behöva Nej. Vara utan dig. Nej. Men du är inte med lika mycket som förut och du... Har fått haft ett litet lugnare inspelningstempo. Schema. Vilket du behövde. Ja. Men kul att du kom. Vad fina outfit har. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Och hundarna är här. Ja. Det är så mysigt att kolla vad fint det blev. Alltså herregud. Nej men det är som. Och vi har sitter som en smägg. Upptända ljus överallt. Åh vad kul. Sitter som en smägg. Hör det där nu. Och hörni. Man lånar tofflor man vill också. Det här är sjukt. Får man en sån? Nej. Nähä. Vad är sjukt att man får några tofflor? Ja, det är väl lite cute. Oj, annars blir det så jäkla stökigt, vet ni. Okej, här är vi på en kamera. Jag somnade på soffan, men innan jag går och lägger mig, så det är därför jag ser lite trött ut, det var det jag skulle säga. Innan jag går och lägger mig, imorgon är det fredag för mig och jag har festligheter att jag ska gå på. Jag ska gå på julbord, vi ska gå på en sån här festival som ska ta oss med en buss 30 meter. 30 meter. 30 minuter utanför stan. Och som ni ser så är jag genomskinlig. Alltså det är inte det att jag tycker att jag är ful när jag är blek.
Alltså verkligen inte, för jag kan tycka att jag är väldigt vacker som lek. Men jag vill se bronzig ut, jag vill se tanned ut, jag vill se glowy ut. Speciellt nu också under de här festerna, det är väldigt mycket festligheter just nu. Och jag gillar att ta på mig klänningar också som är barbent och visa armar och sånt där. Och den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Tan Rubber. Och jag är blek både i ansikte och kropp. Så att jag kommer använda mig av deras fantastiska mousse och självklart Tan Rebel Pro. Snabbt, snabbt, snabbt och enkelt innan jag går och lägger mig, så vaknar jag upp imorgon brun och fräsch. Men alltså, se nu hur vit jag är. I alla fall, min rabattkod Bianca20 ger 20% rabatt i 48 timmar. Så att passa på nu, det ligger länkat ner i beskrivningen. Har ni inte haffat till er en julklapp till någon? Det bästa med Tan Rebel är ju att det är produkter som håller så otroligt länge. Och det är en skönhetsprodukt som du kan bestämma själv hur mycket du vill använda, hur mycket du vill ha och så vidare. För man kan ju bestämma sin intensitet. Yourself. Eller undra dig själv, vad fan. Look really tan and pretty this December parties with Tan Rebel, you know. Alltså det är så typiskt mig och somna i soffan. Vi kan dock inte göra det här utan hårband. Och det är skitbra att Tan Rebels hårband är svart, eftersom att det kan färga av sig. Och speciellt hörni med Tan Rebel Pro, använd hårband, handduk, vad som helst. Täck håret, för att sprayningen är mycket mer intensiv i den stora än den lilla. Och så kanske inte vara framför en vit liksom vägg. Om du är slarvig. Så mjuk och skön. Och ni har sett det här på så många influencer story. Everybody's loving it. När du till exempel beställer hem Tan Rebel Pro, då får du en sån här ask, snygg ask, som du öppnar upp. Där i ligger din stora påfyllning. Den här kan, det är Luxury Dog som jag använder. Den här kan du även fylla på i den lilla, but it's a huge one. Och din Tan Rebel Pro. Så den här laddar lite, vilket den har gjort nu. Jag har fyllt på den här uppe. Sen sprayar man 15 sekunder som är klar. Mm, it's insane. 15 seconds. All right. Det vi gör nu bara... My beautiful dogs. Tyst! Sammy Dino! Det vi gör nu bara att vi håller cirka 20 cm ifrån ansiktet. Trycker på den här. Jag gör en, två, kanske tre vänder. Okej, okay. Är ni med mig? Det är ett hårdare sprut än den förra, så man måste vara lite lugnare. Det här är dedication. Man vaknar upp från soffan och bara, gotta do my Tan Rebel. All right. Och på resten av kroppen kommer jag köra mousse. Okej, god morgon hörni. Ni ser. Jag vaknar upp så brun. Fräsch. Och jag har liksom inte ens applicerat någon kräm eller någonting efter. Men jag är hydrated and moist. Och tanned. Jag får visa mina tuttar, det ska jag inte göra. Men ni ser. Alltså kolla mina ben. Alltså det är så mysigt med julgran. Att jag inte haft det innan. Och alla de här fina kulorna. Kolla. Den är så fin. Den är så fin. Den är så fin. Och de här droppformade. Oh. En liten tomte. Och nu blir det nyhetsmål. Alltså jag har blivit så mycket bättre på senare tid till att gå upp. Alltså, det har liksom inte varit jobbigt med att gå upp klockan 6. Jag har liksom bara så här, boom, gått upp. Men alltså nu är jag tillbaka till det där när jag bara snosar alla larm i 2 timmar. Så nu har jag försovit när jag gått upp klockan 8. Jag gillar egentligen gå upp klockan 6. Men gud. Kolla. Ett fartyg som brinner utanför Göteborg. Men gud. Nej, men jag tror att det är svårt för folk att... jag är ganska mycket och lite olika och jag är så himla känslostyrd. Och då tror jag att det blir många olika sidor av mig som folk får se. Och där det kan nog förvirra folk och så blir de lite sådär. Just det. Precis, de hänger inte med. Nej. Jo, men jag försöker umgås så mycket jag kan med min familj. Vi är ju väldigt nära. I vår familj. Och så jag har ju turen att jobba med mina bästa vänner. Nej, det går bra. Jag har ju precis blivit gudmor till min bästis. Och... Oj, oj, oj. Ja. Nej, det rullar på. Det går bra.
YouTube så pass mycket, just för att det är så himla spontant och lätt. Och det är bara en liten kamera som man kan ställa här och där, och så får de följa väldigt så där nära och naket. Du har ju helt otroligt 1,2 miljoner följare på Insta och får jättemycket likes. Men vad likar du själv i sociala medier? Allt alltså. Alltså jag är fan väldigt bra på att likea. Men jag likar allt. Ja, men jag faktiskt, men jag spenderar också väldigt mycket tid på Instagram. Ja, det där jag gjorde nu var alltså att jag hade en liten pressmorgon för Talang som börjar, vad är det? 4 eller 14 januari på TV4. Ny säsong. Men som sagt, det vi sa då om Wahlgrens värld är ju att jag kommer ju inte längre att spela in privata inspelningar med Wahlgrens värld. Jag kommer att figurera i programmet för att jag träffar ju min mamma och hon spelar in konstant. Och jag saknar ju kamerateamet. Men det finns tyvärr inte riktigt tid i schemat just nu. Det har varit ett jättetufft beslut. Men för att jag ska kunna må bra och för att jag ska kunna, alltså jag kan inte göra saker halvdant. Jag måste göra det helhjärtat. För att jag ska kunna lägga ner mitt hjärta och själ och kunna vara öppen och ärlig och privat och ofiltrerad och allting som jag vill att Wahlgrens värld ska vara. Jag vill att det ska vara naket och ärligt och sådär, familjärt. Då vill inte jag att det ska kännas stressat eller att det ska inte liksom bli rätt. Och därför så kände jag att då är det bättre att jag tar en paus och kan, för att jag kan inte göra det halvdant liksom. Och sen är det svårt med TV. Man får liksom inte, det mesta jag gör är ofta kring att jag är stora liksom loggor av varumärken och det får inte synas i TV. Och min primära tid spenderar jag i möten på Kaja. Och det är inte så där jättekul för er kanske att kolla på Wahlgrens värld vecka efter vecka när jag sitter i möten. Och det blir svårt med när det är reklam och så vidare. Så det har blivit liksom lite klurigt att få ihop schemat med allting. Men också liksom att man måste stänga av 2-3 dagar i veckan som är helt tomma för att kunna göra helt fritt. Och följa med den dagen vad det innebär med Wahlgrens värld. Och den tiden har jag tyvärr inte. Just som det ser ut just nu. Och det är jättetråkigt. Men som sagt, när jag träffar mamma så är ju kamerateamet med ändå. Så jag kommer ju att vara med. Men inte liksom kanske så mycket jag ensam här hemma. Med vänner, med Filip och så vidare. Men vad tur att jag finns här på YouTube, va? Jag kommer inte försvinna så. Nu ska jag klä på mig. Jag har gjort mina intervjuer med Aftonbladet och Expressen. Och gå till kontoret. Hej Ted. Sitt. Innan jag drar till kontoret ska jag bara plocka upp min tvätt som har kommit. Har bäddat sängen, inte på ditt dåliga vis utan på mitt bra vis. Jag vill också visa, jag har alltså inte tagit bort någonting från att jag applicerade min Turnover Pro igår. Utan direkt när jag vaknade la jag min hudvård, la smink och ni ser. Trixet är att inte göra det för mycket och att inte göra det för nära ansiktet. Utan 15-20 cm ifrån ansiktet så brukar jag liksom känna av. Jag börjar med 2 lager, sen brukar jag känna av bara om jag vill ha 3 eller 4 lager. Men 3 lager brukar räcka jättebra för mig på ett lite längre avstånd. Och moussen är ju helt otrolig. Jag duschade bara av den i morse med liksom ljummet vatten. Inget tvål eller någonting utan bara så att den fick rinna av. Det är så skönt att man kan göra sånt här hemma nu liksom. I look so tender and moist. Nu ska vi bara ta upp det här. Du vet, jag kan storstöra lägenheten så att den är tipptopp dagen efter fucking kaos. Så trött var det. Så hur många kökshanddukar jag har. Oh my god, jag har letat efter örngottet i 1 år. What do you think, baby? I'm sexy. Nej, men Filip. Här är alla fler än dina strumpor. Men gud, du ser jättegammal ut. Du skrämmer mig. Ser du hur gammal jag ser? Ja. Hur fan äcklig jag ser ut. Har du en hatt som jag kan testa? Nej. Där har vi den. Åh, the feeling. Vi kör på lite randigt idag. Så I don't know what to wear. Filip har ju beställt frukost ifrån Mr. Cake. Får jag smaka då? Mm. Oh my god, var den så god eller? Ja, den var väldigt god. Vad är det liksom? En smörkringla fast med saffran. Oj. Okej, wow. Och jag som ska ha mens också, jag håller ju på att dö av sötsug. Nu är vi på kontoret, jag har suttit i 2 influencer marketing
Madden? Självklart glömde jag kameran hemma. Alltså hur kan jag vara? Jag glömmer antingen plånbok, nycklar eller kamera. Varje dag. Flera gånger om dagen. Och nu ska vi ha lite produktutvecklingsmöte. Med Kaya herself. Vad bra det går för den här vloggen. Men jag tänker att det kanske inte är så farligt ibland med lite, alltså mobilcontent. Jag är ju inte alls kräsen när det gäller just att titta på videos som spelas in från en mobil. Men jag vet inte. Ni får i så fall ha överseende med det. Jag har haft en fullspäckad dag med massa produktutveckling, branding, influencer marketing. Och ja, nu är det bara dags att göra om. Jag blev så himla lat när jag kom hem. Jag är en sån som kommer hem, sätter mig på toaletten och kan sitta där i en timme. Och jag ska vara klar om 45 minuter. Det tror jag absolut inte att jag kommer vara. Och jag ska också ta bort allt det där så man kan komma hem ikväll full och bara lägga sig i sängen. Men jag vill göra så här. Jag tar bort mitt smink. Så ses vi när jag ska göra ordning mig. Jag är ju tyvärr inte alltid sån som sminkar på mig. Gjorde det förra helgen dock. Det gick dunder. Men jag tänker att jag fan känner för att sminka av mig och sminka på mig. Ni bara bra information. Viktig information. By the way. Ännu ett litet julpynt. Jag har inte varit uppe och hämtat allt mitt julpynt. Men titta. Alltså hur fin är den här? Jag dör. Den står här i min bokhylla. Så fin. Så den här ska upp. Sen ska jag liksom göra om lite här i bokhyllan. Gå upp och hämta mitt julpynt som sagt. Och sånt här. Sånt här ska upp och sånt där. I mina fönster har jag tänkt. Och lite här mer på borden. Jag är ju alldeles för sent med mitt julpynt. Jag vet. Men jag orkar. Varenda kväll skriver in i mitt schema. Gå upp på vinden. Och hämta ditt julpynt. Och den här idioten. Glömmer ju bort det. Varenda jävla gång vet ni. Men jag ska sminka av mig nu. Så jag måste bara visa. Nu när jag har tagit av sminket en andra gång. Och hur fint min tärnrubbel fortfarande ligger kvar. Som en riktig bara utomlandstärn. Jag tycker det är så svårt att hitta vilket ljus som visar rättvisa. I morse så la jag på smink direkt och nu tvättar jag av det och ska lägga på det. Och med vissa tärnprodukter kan jag märka redan vid första användningen när man tar bort produkter och smink och så vidare. Att man direkt ser fläckig ut. Men ni ser, man ser knappt att jag på tärn. Jag är bara mycket mer hälsosam, fresh, tanned and glowing. Den här kameran lever idag. Alltså den stinker vodka. Örts. Men alltså jag hade så kul igår. Vi var med ett gäng killar som Lovisa har ringt hit från Norge. De var akkurat dritsköna. Och sen var vi då på det här ja, det står här. Och det var så kul. Vans var där. Vals var där. Äls var där. Och så många vänner. Och sen gick vi till Spybar. Fucking kul igår alltså. Och jag är faktiskt inte så bakfull idag. Jag, Hanna och Erik var på det här eventet och bara okej, alla är pruttfulla. Vi kände liksom inte av någonting. Och bara, alltså det känns som att man bara dricker och dricker. Man blir typ bara mer och mer nykter. Så vi tog 3 shots då. Och efter det så blev jag väldigt berusad. Men på ett roligt sätt. Jag blir väldigt så här, wow! När jag är full. Så att det var liksom ändå en väldigt rolig fylla. Och jag vill bara mest visa hur fräsch man ser ut dagen efter med tärnrubbel. Även när man är bakfull och sliten och har sovit med smink. Ser ni att jag är sådär hälsosamt brun. Däremot så råkade ju två naglar försvinna. Ikväll är det bara på åt igen hörni. På åt igen. Party, party, party. Vi ska äta middag på Berns. Jag är faktiskt skittaggad. Och sen ska vi gå ut igen. Men vi är unga, vi har kul. Och vi har massa kompisar. Det är inte någonting jag tar för givet, kompisar. Så att jag försöker njuta så länge jag pallar. Sen på söndag kommer jag vara dränerad, behöva vara ensam.